Hej! Det här är en inspelad version av vårt webbinarium från den 3 februari om statsbidragsmodellen. Du kan alltså inte ställa frågor eller delta i chatten. Men vi finns alltid tillgängliga på Folkbildningsrådets hemsida och du kan skicka in dina tankar till oss. Nu lämnar jag över till Maria Graner, Folkbildningsrådets generalsekreterare. Tack Tor! Varmt välkomna allihopa till det här seminariet där vi ska presentera vårt förslag till en ny statsbidragsmodell för studieförbunden. Det här förslaget är just nu ute på remiss hos studieförbunden själva men också hos ett antal kommuner och regioner som är viktiga remissinstanser eftersom de också är bidragsgivare till studieförbunden. Det här förslaget är resultatet av ett par års arbete där vi har sett över tidigare bidragssystem, arbetat med att gå igenom den styrning som har funnits från staten under lång tid och vad det finns för förutsättningar för förändringar hos studieförbunden just nu. Tanken är att skapa ett förslag som bättre styr mot studieförbundens egna mål eller tar tillvara den kapaciteten som finns i studieförbunden och också ligger närmare statens fyra syften och det som staten vill med sitt statsbidrag. Vi sitter förstås och väntar spänt på de här remissvaren, men vi sitter inte still på Folkbildningsrådet utan det är ett intensivt arbete just nu. Det är alltid så här års, vi väntar på 2022 års inrapporterade verksamhet för att kunna slutreglera statsbidragen både till studieförbunden och folkhögskolorna och sammanställa hela återrapporteringen till regeringen. Parallellt med det så pågår ett intensivt utvecklingsarbete på många fronter. Det är inte bara statsbidragssystemet som ses över utan vi arbetar också för att på olika sätt fortsätta stärka kontrollen och uppföljningen av statsbidraget. Bland annat genom ett arbete med en utvecklad risk- och väsentlighetsanalys. Ett arbete för att stärka förutsättningar att följa upp studieförbundens ekonomi. Så det pågår väldigt mycket arbete kring studieförbunden just nu. Men det här är kanske det allra viktigaste. Och jag vill välkomna Mats Bernerstedt in som är projektledare och har varit ansvarig för att ta fram det här förslaget hos oss. Välkommen Mats. Ja, jag ska presentera det här förslaget med hjälp av några bilder. Den statsbidrag omfattar idag 1,8 miljarder kronor fördelas till 10 olika studieförbund. Kort bara om nuvarande system som ju är kvantitativt på många sätt och ett system som har haft väldigt länge. Där fördelas medlen baserat på tidigare genomförd verksamhet, 3 år tillbaks. Det är ett verksamhetsbidrag på 82%, ett organisationsbidrag på 10%, ett tillgänglighetsbidrag på 8% och de här pengarna fördelas ett år i taget. De här förändringsbehoven som finns, alltså bidragssystemet inte beaktar kvalitet i verksamheten och att betoningen på kvantitet har orsakat en slags volymjakt där det finns risker för att man söker verksamhet som ligger lite långt ifrån folkbildningens kärna, hamnar i folkbildningens utkanter snarare. Och sen en svag koppling mellan statsbidragssystemet och statens syften med att ge bidrag har funnits. Och det här är någonting som beaktats i och tagits upp i statliga propositioner av Riksrevisionen. Så det här blir en reform av bidragsfördelningen och vi föreslår att det sker ett kvalitetsbedömningssystem. Och ett sådant förslag som vi har, det ger stort utrymme åt studieförbundens olika profiler för att åstadkomma ett fritt och frivilligt självständigt folkbildningsarbete. Kvaliteten i den samlade verksamheten kommer få betydelse för bidraget, inte bara volymen. Och bidrag kommer ges utifrån ett verksamhetsåtagande, inte efter statistik över redan genomförd verksamhet. Och den blir en bidragsandel för 3 år istället för bara 1 år i taget. Det är huvuddragen i det här nya fördelningssystemet. Det vi önskar som resultat av det här systemet är att kvaliteten i verksamheten stärks och utvecklas. Och att det här letandet efter volymer i folkbildningsutkanter att det motverkas
genom här satsningen på kvalitet i verksamheten. Men också att statsbidraget används effektivare med transparens, förutsägbarhet och ett samtidigt dynamiskt system. Där att det ska vara effektivare, med det menar vi att det ska pricka mer rätt. Att det ska vara mer angelägna verksamheter som bedrivs. Och att det ska vara färre fel i verksamheten också. Att det ska vara dynamiskt innebär ju att det måste vara omfördelningsbart förstås mellan studieförbunden. Och det här systemet medger också sanktioner på ett annat sätt än vad vi haft tidigare. Om det är någon som inte sköter sitt åtagande ordentligt, så blir det möjligt. Vad är då kvalitet i studieförbundets verksamhet? Där har vi valt att i det förslag vi har skickat ut beskriva i ett särskilt avsnitt en slags baskvalitet i studieförbundsverksamheten. Och vi beskriver den under rubrikerna bildning, demokrati och delaktighet, utbildning, civilsamhälle och kultur. Och där fångar vi upp de viktigaste sakerna som ett studieförbund ska arbeta med. Under bildning så finns cirkelledarna och studiecirkeln som den självklara metoden. Under demokrati och delaktighet, uppgiften att stärka demokratin genom verksamheten, att motverka antidemokratiska tendenser och sån verksamhet. Men också frågor om tillgänglighet för personer med funktionsnedsättningar. Under utbildning, folkbildningens självklara uppgift att jobba med det livslånga lärandet. Civilsamhället, studieförbunden är en demokratisk resurs för föreningslivet i Sverige. Och inom kultur så handlar det om att arbeta över hela landet och ge människor möjlighet till eget skapande och kulturupplevelse. Men vi ser också studieförbundens olika profiler som kvaliteter. Tanken är att studieförbundens olika idégrunder leder till specifika verksamhetsmål som är unika för respektive studieförbund. Och det här har man betonat från statens sida, att man önskar att det här blir en ökad renodling och inte en utveckling där studieförbunden blir mer och mer lika varandra. Så systemet ska förhoppningsvis stödja att studieförbunden utvecklar och förtydligar sina profiler. Och därför kommer vi också ge utrymme för särskilda strategiska profilområden som varje studieförbund får utveckla. Den förväntade effekten för det här är att verksamheter som har de här kvaliteterna som vi beskriver, att de leder till att statens syften med att ge statsbidrag till folkbildningen uppnås. Hur ska då den här bedömningen gå till? Ja, vi presenterar fyra steg här. Det första är att varje studieförbund presenterar ett verksamhetsåtagande för 3 år framåt. Där kan man redovisa de verksamhetsmål man önskar bli bedömd mot. Om man vill ha ett strategiskt profilområde ska man beskriva det. Man ska beskriva sin profil i förhållande till olika indikatorer, målbilder och behovsområden som Folkbildningsrådet kommer ta fram i dialog med studieförbunden. Och sen också en självvärdering av innevarande 3-årsperiod. Dessutom så bygger det här på Folkbildningsrådets omvärldsanalys och risk- och sårbarhetsanalys som vägs in. Och så sammanställer Folkbildningsrådet ett bedömningsunderlag. Förutom det som jag nyss räknade upp, så är det resultatet av alla de uppföljningar som Folkbildningsrådet gör och kommer att göra. Resultatet av utvärderingar som Folkbildningsrådet gör. Och förstås också verksamhets- och deltagarstatistik. Det här materialet lämnas över till en bedömarpanel som ger ett yttrande om förändring av bidragsandelar. Och den bedömarpanelen ska rekryteras och av Folkbildningsrådet, men förstås vara ojävig och ha kompetens från en rad olika viktiga samhällsområden som tillsammans kan ge en kompetens att bedöma kvaliteten i studieförbundens verksamhet. Och den avslutande delen är att Folkbildningsrådet beslutar om 3-årig bidragsandel. Sen fortsätter ju det hela. Under 3 år så ska man bedriva den verksamhet som man har åtagit sig att göra.
Och under den tiden så kommer Folkbildningsrådet att följa upp verksamheten på samma sätt som idag, men dessutom mer uppföljning kring olika indikatorer. Sammantaget blir det en utökad uppföljning och kontrollverksamhet i den här modellen. Vi kommer också genomföra mål- och resultatdialoger med studieförbunden. Utvärderingsverksamheten kommer att få en stor betydelse. Dels att vi tittar på olika indikatorer som tas fram i dialog med studieförbunden. Och där kommer det att vara både mätbara och kvalitativt bedömda indikatorer som ingår. Och därtill olika tematiska utvärderingar som handlar om att klarlägga vad det är som ger goda resultat och önskade effekter i folkbildningen. Och därigenom så ska det här systemet också vara kvalitetsdrivande. Lite kort om de här indikatorerna som vi arbetar med nu under våren, vilka de ska vara. Så finns det dels kvantitativa och dels kvalitativa. Och studieförbunden är vana vid de kvantitativa värderingarna, men de kvalitativa har vi ju inte använt för bidragsfördelning tidigare. Kvalitativa indikatorer kan handla om värdering av olika beskrivningar, enkäter och intervjuer som man sedan använder som ett underlag för bedömningen. Och syftet med de här indikatorerna är att de ska vara vägledande i bedömningen av studieförbundets bidragsandel. Och så ska de kunna användas i målarbetet, de ska kunna följas upp och de ska ge en rättvis bild av studieförbundens prestation. En indikator är ju ett mått som försöker fånga en större helhet och ska vara välvalt så att det förmår fånga en större helhet. Men det kommer ju aldrig att kunna fånga alltihopa. Det här var det föredragning av det fördelningssystem som vi föreslår där den stora reformen ligger. Vi har också ett antal andra ändringar i villkoren som vi föreslår. Och en är en större frihet för studieförbundet att organisera sig. En lokalavdelning måste inte vara en juridisk person som idag, utan man kan organisera sig på ett mer lämpligt sätt om man tycker det. Vi skärper villkoren på revisorer. De ska vara auktoriserade. Det räcker inte med godkänd revisor. Vi har skärpt ett antal villkor vad gäller ansvarsfrågor för studieförbunden. Ansvaret vid samverkan med andra parter. Det är ju väldigt vanligt att studieförbunden samverkar. Så har ju fortsatt studieförbunden fullt ansvar för verksamheten, även om man finansierar verksamheten tillsammans med andra parter. Man måste också göra rimlighetsbedömningar av hur mycket av en föreningsverksamhet som man faktiskt kan stödja med hjälp av statsbidrag. Det kommer också ske en skärpning av villkoren för kostnadsersättningar. Det är något som Riksrevisionen i sin belysning av studieförbundens verksamhet har lyft som en viktig punkt. Där det måste rättas upp, det är en behov av tydlighet där och vi har försökt göra det. Det måste alltid finnas en dokumentation av de kostnader som man ersätter någon annan part för och kvitton. Och det kommer finnas en begränsning för vilken typ av ersättningar som privatpersoner kan få. Det är också en slags skärpning av villkoren för det pedagogiska ansvaret. Man ska bedöma ledarnas kompetens idag, men vi för in här att man också ska bedöma lämpligheten. Och det här har ju bland annat med att göra att anpassa sig efter demokratiska villkor då, som vi har. Att ledarna måste bedömas utifrån förmågan att bedriva verksamhet på ett demokratiskt sätt. Vi inför också en möjlighet att bedriva studiecirkel med lite friare regler och vi kallar det studiecirkel i kursform. Och den ska följa studiecirkelns alla regler förutom att den bedrivs tätare än en studiecirkel gör. Och syftet med det här är att stärka studieförbundets kompensatoriska uppgift och att ge ett utrymme för mer, ja, låt oss kalla det arbetsmarknadspolitiska åtgärder inom studieförbundens verksamhet. Och slutligen att kulturprogrammen ska vara publika.
Idag kan man för statsbidrag rapportera även interna kulturprogram i olika sammanhang. Tanken med det här är att frigöra mer medel för en utåtriktad kulturverksamhet och därigenom också öka mångfalden av deltagare. I det remissmaterial som är skickat ut så finns en remisskrivelse och där har vi också angett 4 frågor som vi särskilt önskar att de som svarar på remissen bedömer. Och det är kvalitetsbedömningsmodellen som i sig behov av kompletteringar och ändringar. Det här avsnittet om verksamhetens kvaliteter som jag redogjorde för nyss. Är det en godtagbar och allmänt accepterad beskrivning av kvaliteterna i studieförbundens folkbildningsverksamhet? Och har det en förutsättning att tjäna som utgångspunkt i en sån här fördelningsmodell? Och sen möjligheterna för studieförbunden internt att tillämpa en sån här modell. Man är van vid det här kvantitativa fördelningssystemet även internt. Och slutligen har vi ett förslag om att tillhandahålla kommuner och regioner som ju ger medel till studieförbundsverksamhet. Att de ska få någon form av underlag för att fördela medlet. Och det är ju förstås helt fritt för varje kommun att bedöma hur man ska ge pengar till studieförbunden om man ska ge medel. Men vi tror att vi kan skapa ett system som är nära anslutet till den här kvalitetsbedömningsmodellen. Kvalitativa modellen, men att vi här skulle ha kvantitativa, ta fram siffror utifrån de indikatorer som vi använder inom ramen för den här kvalitetsbedömningsmodellen. Det var min föredragning av det här förslaget. Jag lämnar över till Tor. Tillsammans med Morgan Öberg som är gruppchef på enheten för statsbidrag här på Folkbildningsrådet och då specifikt för den här gruppen som jobbar med statsbidrag till studieförbunden. Välkommen Morgan. Tack så mycket. Jag tänkte att jag skulle ställa några frågor till dig, det är därför vi är här. Om vad allt det här som Mats då berättade om kan komma att innebära i praktiken. Och ni som tittar kan ju inspireras av detta då och fila på era egna frågor. Så att jag påminner om att efter sändningen så är vi kvar, har öppet ytterligare 30 minuter för att svara på frågor som kommer in nu och som ni skriver sen. Men Morgan, den här nya modellen då ska ju till stor del bygga på kvalitet. Vad innebär kvalitet? Alltså, hur kan en mäta kvalitet? Kvalitet handlar ju väldigt mycket om vad man som verksamhetsutvecklare ute i studieförbunden gör på dagarna. Och då har vi ju tagit fram det här baskvalitetavsnittet som Mats presenterade tidigare. Och det handlar väldigt mycket om de kvaliteter som folkbildningen är. Att människor möts, att de som behöver folkbildningen allra mest får tillgång till den till exempel. Och att människor oavsett funktionshinder eller inte har en möjlighet att delta i verksamheten. Och det är väl de strävandena som vi vill se och som vi vill möjliggöra för verksamhetsutvecklare att kunna fokusera på. Så det är liksom folkbildningens, vad ska vi säga, heliga eller allt liksom grundkvaliteter som är kvaliteten? Ja, men det kan man säga. Och vi har ju jobbat väldigt länge utifrån statens 4 syften och de är ju fortfarande där, men vi ser dem som ett resultat av det man gör. Så att i den här folkbildningskvaliteten så tänker vi att där hämtar man inspiration för det man gör på jobbet och det man gör på dagarna. Sen såklart har ju olika studieförbund olika profil och de vill vi också ska vara vägledande, så att lite olika tonvikt då i olika studieförbund. Men det här kvalitetsavsnittet, det är väl det som vi tänker är den stora utgångspunkten. Men du som ska liksom jobba med detta i verkligheten, hur konkret kan då kvalitet bli? Ja, men jag tror att det är väldigt konkret. Och som vi tänker oss också, så ska vi göra såna här tematiska utvärderingar. Och när man är verksamhetsutvecklare idag, och jag har ju träffat många verksamhetsutvecklare, så vet man ju såklart att man gör bra saker, men hur bra saker gör man? Och det hoppas vi att den här typen av tematiska utvärderingar ska kunna hjälpa till att visa. Och då kan jag luta mig tillbaks och så kan jag
tänka att om jag arbetar på det här sättet som är utvärderat, då blir det bra och jag behöver inte själv stå upp för det, om man säger så, eller liksom motivera det, utan jag jobbar på enligt den här metoden eller det här sättet att arbeta och då blir det bra. Just, så det kan bli stöd också i arbetet. Ja, men det tänker vi verkligen att det ska vara. Det här är ju, alltså folkbildningen är ju ett jättebra verktyg och då vill vi verkligen att det också ska få kännas när man arbetar och när man är ett studieförbund. Jag tänkte på en annan sak. I förslaget så finns då, Mats berättade, någonting som kallas för verksamhetsåtagande. Mm. Och då tänker jag kanske ut och cyklar, men att det är någonting som Folkbildningsrådet och studieförbunden kommer överens om att studieförbundet då i det fallet ska göra. Men okej, vi börjar från början. Vad är ett verksamhetsåtagande och hur kommer det att fungera? Men ett verksamhetsåtagande, det är ju, skulle jag säga, till stor del det, mycket av det studieförbunden redan gör idag. Ett studieförbund har en viss profil eller en viss inriktning och det vill man fortsätta med. Och då gör man ett åtagande inom det området som bygger från den profil och den historia och särart som man har. Och så väljer man vad man vill göra. Vi kanske vill i vårt studieförbund bli ännu bättre på att arbeta i socioekonomiskt utsatta områden till exempel, för vi tycker inte att vi är tillräckligt starka där. Så då gör vi ett åtagande, då säger vi att det vill vi göra. Och så har vi en process där vi då utvärderar alla de här verksamhetsåtagandena som alla vill göra i förhållande till var studieförbundet befinner sig idag och vilken utvärdering av alla de här sakerna. Och så kommer det då ett beslut genom den här bedömningspanelen. Så att det är väldigt verklighetsnära, får man väl ändå säga, de här åtagandena. Det är inte upp i molnet, skulle jag säga. Men i det nya förslaget då så handlar det, som vi har sagt här nu, väldigt mycket om kvalitet. Det handlar om särprägel, som du precis var inne på. Mål eller åtaganden då. Betyder det att vi ska sluta räkna deltagare nu? Sluta räkna studietimmar? Nej, men det kommer väl att behövas även fortsättningsvis. Men vi hoppas väl att den dokumentation man gör av verksamheten kan bli lite bredare. Att det inte bara handlar om hur många man har mött och så, utan att det också handlat om vad man har gjort och vad man har velat göra. Och att det på det sättet också kan bli mer meningsfullt att vara i studieförbund. Att man kan få vara stolt och göra en summering av det man har gjort ett år eller ett halvår eller en månad eller vad det är. Så att det kommer att vara viktigt att dokumentera fortfarande och vi kommer ju behöva ha olika typer av material för att kunna göra de här utvärderingarna eller värderingarna av studieförbunden. Men vi hoppas att det kan bli mer meningsfullt, om man uttrycker sig så. Sen hoppas väl vi också såklart att studieförbunden kan använda lite innovationskraft och passa på att förbättra system och tänka till nytt när det finns en möjlighet. Så. För all den här administrationen som vi vet att man gör idag, den är ju både ett resultat av oss, men den är också ett resultat av studieförbunden och ibland kanske historiska resultat. Så vi hoppas att studieförbunden tar tillfället i akt nu. Sen Riksrevisionens granskning då kom, så har det varit stort fokus på kostnadsersättningar, på överenskommelser och avtal, eller brister på avtal ibland med samarbetsorganisationer och medlemsorganisationer. Tillsammans med det här nya förslaget så kommer också skärpta villkor, bland annat om just studieförbundens ansvar vid samverkan och för kostnadsersättningar till samverkansparter då. Hur påverkar det nya systemet möjligheten att bygga då långsiktiga samarbete med stora organisationer med återkommande kostnader? Så kommer det bli svårare nu? Nej, det tror jag inte, utan jag tror egentligen att det blir lättare, och den här riktningen mot att bli mer, vad ska man säga, kärv eller restriktiv när det gäller kostnadsersättningar, den har ju redan studieförbunden slagit in på. De arbetar redan i den riktningen. Utan jag tror snarast att det här att Folkbildningsrådet tydliggör att man kan vara flera som arbetar med olika typer av verksamheter och där man tar sitt eget ansvar utifrån det man är bra på eller varför man finns till, tror jag egentligen bara kan tydliggöra och underlätta de här typen av samarbeten. Tidigare har vi har haft en väldigt stark syn på att det är studieförbundet som är arrangör. Och på sätt och vis kan man säga att nu säger vi så här, man kan vara flera som arrangerar, men studieförbundet måste ändå ta ett helhetsansvar och säga att jo, men det här överensstämmer med villkoren. Så att jag tror att det kommer faktiskt att underlätta en del av samarbeta och bli tydligare.
Men det är stora, det är omfattande förändringar vi pratar om. Hur kommer det funka när de här systemen då ska bytas? Kommer det vara en övergångsperiod? Kommer det vara kaos? Eller kommer det gå att funka smidigt som den här sändningen tekniskt har gjort hittills? Ja, nej, men jag tror att det kommer vara lite som den här sändningen. Kanske ett litet så här glitch där i början. Men sen kommer det att flyta på ganska bra. Och det är väl så, vi har ju gjort sådana här byten av system tidigare. Kanske inte så här stort. Och det har ju fallit väl ut. Det tar en stund att lära sig det här nya, ett nytt sätt att tänka och vad är viktigt och så. Men där ska ju vi finnas. Vi har det här webbinariet idag. När beslutet är fattat kommer vi såklart ha utbildningar och kommer finnas material och så. Så att alla kan vara med på den här resan så, som det faktiskt kommer att handla om. Och för studieförbunden handlar det också väldigt mycket om den interna förankringen. Alltså man kan ha 20 avdelningar, ibland har man 40 avdelningar. Med styrelser och människor och chefer och medarbetare och ledare. Och alla måste ju hänga med där, så att det kommer vara en grannlaga uppgift. Och därför så tänker vi oss också att första året, alltså 2024 när vi börjar med det här systemet, det är då vi börjar och går igenom alla de här stegen så att vi hinner med. Så att från 2025 så är det fullt ut i det nya systemet. Mm. Med de här förändringarna då, om förslaget blir verklighet såklart ska vi säga, och andra stärkta och skärpta kontroller i regi av Folkbildningsrådet som också sker, så finns kanske orosmoment, eller det finns olika tankar om, har vi den rätta bemanningen på Folkbildningsrådet för att administrera det här nya systemet? Har vi de resurserna som krävs? Ja, men det tycker jag. Vi har ju, eller det ska jag inte säga att vi... Alltså vi har gjort en ganska kraftig utbyggnad av Folkbildningsrådet de senaste åren på grund av det kvalitetsstärkande arbete som har behövt göras. Och det är klart att det kan behövas någonting ytterligare. Men det här att vi till exempel tänker oss det här med en bedömarpanel med människor utifrån, är ju också ett sätt att få in kompetens och få in fler perspektiv än de som vi bara har här på Folkbildningsrådet. Men sen är det klart att ska vi bedriva utvärderingar på det här sättet som vi pekar på till exempel, ja då kan vi behöva öka. Där kanske vi kanske behöver öka något ytterligare på den här bedömningen. Så att det kan behövas mer resurser här på Folkbildningsrådet för att ta hand om det här systemet. Så. Men du är inte orolig? Nej, jag är inte orolig. Och jag menar, det här är ju inte bara min fråga. Det är ju hela Folkbildningsrådets fråga och studieförbunden tillsammans som det handlar om. Tänker du att med det här nya systemet att det kommer bli mer begripligt, mer... insyn, att alla kan förstå hur statsbidraget fördelas? Jag tror det. Alltså det kommer ju finnas transparenta underlag, tänker vi oss, som man kan läsa sig till. Sen är det kanske inte alltid så att man tycker att bedömningarna ska ha gjorts på det där sättet eller någonting, att om ni lägger tonvikten på det där, då är det klart att då kommer vi då inte så väl ut i det här för att vi har en annan profil eller sådär. Men det är ju någonting som man har möjlighet att välja då som studieförbund, att det här är inriktningen, det här är behovsanalysen, så här ser omvärldsanalysen ut. Och då vill vi vara i den, eller vi vill vara lite utanför den. Men vi tror ju att de här 10 studieförbunden med de olika särarterna kommer verkligen att ha en plats. Så alltså att det finns så mycket folkbildningsbehov så ingen kommer att liksom hamna utanför. Jag tycker vi stannar där med de upplyftande orden, för det var alla mina frågor för nu. Tack så mycket, Morgan. Nu ska vi välkomna tillbaka Maria Grane till scenen, men hon är inte ensam utan hon får sällskap då av David Samuelsson längst ut här som är generalsekreterare för studieförbunden i samverkan, och sen är Mats Bernestad tillbaka som ni har träffat. Och studieförbunden i samverkan, det är alltså studieförbundens bransch- och intresseorganisation. Så välkomna säger jag till allihop. Tack. Tack så mycket. I det här segmentet så tänkte jag att om vi ska ha en liten öppnare diskussion om vad det nya förslaget innebär. Vi kan prata lustigt och ledigt med varandra. Men jag vill börja med att ställa en fråga specifikt till dig, David. Mm. Vad tycker egentligen studieförbunden om det här förslaget? Det är så här, först måste jag säga att vi har en process som pågår, och att vi är en remissinstans och vi har en process som pågår och den är inte avslutad, så att vi har inget färdigt remissvar. Det måste jag säga det först. Men jag måste säga att för vi har ju följt det här på olika sätt, och vi har varit förbundscheferna på olika sätt, varit med i dragningar och träffat och tagit del av förslaget och så. Och jag skulle säga att det är positiva tongångar. Man ser fram emot det här förslaget. Man har, man,
man ser fördelar i övergången till det här kvalitetsbaserade systemet jämfört med det tidigare kvantitativa systemet. Så det är liksom, det är ändå ett grundintryck. Sen så finns det en massa med frågetecken, det är saker som man kanske inte riktigt förstår eller vet hur det ska funka. Och så, sen så det är 10 studieförbund och det finns punkter där de kommer att ha olika åsikter och så. Så det får vi se var vi landar i enskildheter. Men på det stora hela så tycker jag det finns en samsyn om att det här, att gå över till ett kvalitetssystem, att det ändå har förutsättningar att vara ett steg i. För oss är det ju liksom, grunden är ju att värna fri och frivillig folkbildning. Vi tycker ju att självförvaltningsmodellen med ett folkbildningsråd är en väldigt bra och stark modell. Och då tror vi att det här är ett bra steg i den riktningen. Det där tror jag vi kommer att, liksom att landa. Har ni några reflektioner om processen liksom så här långt? Eller hur den här remissomgången liksom går? Så vi är glada för det här öppna samtalet som har varit längs hela vägen. Vi tycker att de förslag vi har lagt har mötts med nyfikenhet och intresse. Man skulle kunna tänka sig en reaktion där man, nej, vi vet vad vi har och inte. Men att det finns en väldigt stark vilja att gå, att utforska någonting nytt och att hitta en ny form. Och det har jag uppfattat som jättepositivt. Sen finns det ett stort intresse också från andra i samhället, från regioner och kommuner och från andra myndigheter och så. Så att det är ju också väldigt positivt att man följer den här reformen. Från där vi är nu till att förslaget då blir verklighet, hur långt är det kvar? Vilka steg är det som måste ske nu? Ja, det vi jobbar med just nu, det är en slags handledning till hela systemet. Och jag berättade förut om de här indikatorerna, och det är ett arbete med att ta fram de indikatorerna, och vi tycker det är värdefullt att göra det i samspel med bidragsmottagarna, studieförbunden i det här fallet då. Och sedan vi vill ju inte öka på den administrativa bördan för mycket, så därför tänker vi oss att vi ska utforma lite mallar och sådana saker, så blir det lättare att formulera de här verksamhetsåtagandena som vi vill ha in. Sen handlar det om att rekrytera en bedömargrupp och sådana saker. Men beslutet är ännu inte fattat om det här systemet, utan det blir i slutet på maj då när Folkbildningsrådets styrelse beräknas ta ställning till det. Och efter att vi har gått igenom alla yttranden från remissen och så. Men vi bedömer att vi måste börja redan nu för att hinna med en tidsplan. För det är mycket som ska rulla igång i ett sådant där kvalitetsbedömningssystem som tar 1-2 år innan man tilldelar den här andelen bidrag då. Så ett antal saker som måste göras, så det förbereder vi nu i förskala. Ja. Får jag hänga på? Bara två saker där. Det är väldigt bra att höra att det här med hur tungrot det här systemet eller inte tungrot, det är en väldigt viktig fråga, därför att vi har ju jobbat i flera år, både Folkbildningsrådet och studieförbund, på olika sätt med att skärpa kvalitetsgranskningen och på många olika sätt. Och det är jätteviktigt och det sker med full energi. Men det är också väldigt, det tar väldigt mycket resurser på alla nivåer skulle jag säga. Och som ju resurser då som inte kan användas för direkt verksamhet. Och då är det angeläget att när vi gör ett nytt system att vi liksom tänker och verkligen fokuserar insatserna på det som är viktigt. Så att det inte blir så att vi har dels kvar det gamla så lägger vi på en massa nya saker, så blir allting bara jättetungt. Det är en väldigt viktig sak. Och sen en annan sak där med indikatorerna, det är ju en av de sakerna vi ser här, det är att indikatorer är sånt här som det är lätt att prata om, och så vill man ha indikatorer som har vissa egenskaper och så kan man skriva upp kravlistor på det. Men samtidigt är det så att det finns vissa typer av indikatorer som är lätta att mäta och som finns tillgängliga. Och så finns det andra som, men vi skulle vilja veta mer om den demokratiska delaktigheten. Ja, bra. Och så hur ska du då hitta en indikator som visar på det? Det är jättesvårt. Men att hitta en indikator som mäter hur många män i 57-årsåldern som är med, ja, det är jättelätt. Och då kan du tycka att det kanske var mer relevant med demokrati än med hur många deltagarna. Men det handlar också om vad som är mätbart och tillgängligt systemet. Så där är det liksom, som man brukar säga, djävulen sitter i detaljerna där. Mm. Vill ni hoppa in nu? Kommentera? Ja, det blir komplicerat att få fram de här indikatorerna så att de inte blir
ett nytt kvantitativt system, utan vi måste bygga samman kvantitativa och kvalitativa indikatorer. Men den här bedömarpanelen på slutet, de ska ju inte se bara på indikatorer, utan ska se på helheten, de här olika kvaliteterna. Så att det kommer inte gå att räkna fram vilka bidrag som man får eller så, utan det blir allra sist en bedömning av helheten, och där vi väger in indikatorer, måluppfyllelse, har man skött sig väl och sådana saker framåt. Så det är ett helt nytt tänkande, inte bara för oss på Forskningsrådet utan för hela studieförbundsvärlden. Man måste inrikta sig på det här. Och det allra viktigaste är ju studieförbunden förmår implementera det här systemet i sina egna organisationer. Ja. Så att det inte blir en pappersapparat på nationell nivå, utan alla medarbetare måste ju vara införstådda med det här nya sättet att bygga kvalitet i studieförbundets verksamhet. Maria, det pågår också en folkbildningsutredning som den tidigare regeringen tillsatte. Det är Christer Nylander som leder den. Och då är det många som undrar, hur påverkar det arbetet och påverkar det möjligheten att sjösätta den här modellen om den blir definitiv? Ja, men utredningen pågår ju sedan i somras och ska lämna sitt betänkande i februari nästa år. Så att vi har förstås övervägt och haft dialog också med studieförbunden i samverkan med våra medlemmar kring, ja, men är det här, ska vi ändå rulla på, vår bedömning att, ja, men vi behöver göra det, vi behöver fortsätta arbeta med det. Och vi gör det i så nära dialog som vi kan med utredningen. Vi har haft flera möten sedan de tillsattes, och vi upplever att de lyssnar med intresse på det vi gör. Så att förhoppningsvis kan en del av det vi gör också komma in som ett underlag i utredningen. De ska ju titta på statens syften med bidraget, folkbildningspolitiska målet. Också titta specifikt på de indikatorer som staten använder för att följa upp folkbildningen. Och det är en fråga som har varit aktuell ganska länge. Det låg i ett uppdrag till Statskontoret tidigare för fem år sedan vid det här laget. Som de lämnar en rapport med en bredd av indikatorer som ju vi har haft med oss in i vårt arbete och som nu då också ligger i utredningen att försöka landa. För de indikatorer som finns idag upplever både vi och regeringen som ganska trubbiga. Lite som David säger, hur mäter man demokrati? Ja, men demokratisyftet följs upp med hur många studieförbund och folkhögskolor som finns i landet och i vilken spridning över landet de har. Det är ju jätteviktiga saker, men kanske inte fullt ut fångar ändå på vilket sätt studieförbund och folkhögskolor bidrar till att utveckla och stärka demokratin. Så att, ja, det finns en dialog, och vi får se vad utredningen, när vi börjar få kanske mer kommunikation från utredningen också, vart är de på väg, vad kommer de lägga sitt fokus och se det ut. Och det, så kan ju det naturligtvis komma att påverka vår process också på något sätt. Sen när vi har byggt det här systemet så har vi ju tittat på folkbildningens värderingstradition och så. Men vi har också läst Riksrevisionens 4 rapporter hittills om folkbildningen sedan 1990 och massa propositioner och statliga utvärderingar av folkbildningen och alltså tidigare folkbildningsutredningar. Och vi bedömer ju att vi arbetar i pilens riktning. Alltså det är staten och Riksrevisionen och andra har den utveckling man har velat se. Det vi har verkt fram nu är ett sådant fördelningssystem. Så det är vi ganska trygga med, att det här är inget konfrontativt, utan det är pilens riktning så att säga. Nej, men det är ju så, det är väl känt för alla som intresserar sig för folkbildningsfrågor och folkbildningspolitik, att det liksom finns frågor och överväganden i tidavtalet, finns det liksom formuleringar och så. Och det där har vi inte sett fullt ut var det där landar. Och då tycker jag det är oerhört angeläget, eller vi tycker det är oerhört angeläget, att vi som vill värna den här modellen med självförvaltning, med ett folkbildningsråd och där vi har en fri folkbildning som så att säga har stora frihetsgrader med profilerade studieförbund och så vidare, att vi ser till att vi kan, för att göra det så är det viktigt att vårt system visar den liksom reformkraften som behövs för att ta itu med de problem. Det här liksom adresserar liksom en uppsättning liksom problem som har varit runt statsbidraget och hur det har fungerat och så. Sen har vi liksom ett
andra saker som har med att vi var inne lite på Riksrevisionen och tittade på kontrolldelar och sånt, och där pågår också intensiva arbeten. Jag tror att det är jätteviktigt att vi visar att vi klarar av det här och driva den här processen framåt med alla svårigheter som det innebär. För om inte vi driver den här, inte vi går i mål med den här, då kommer liksom någon annan att tala om för oss hur det här ska gå till. Och det tror jag blir mycket sämre. Mm. Och nu är du inne på någonting som är väldigt relevant, nämligen att det har varit en ganska lång period av kritik, av diskussion kring folkbildningen. Så att en full fråga blir då, tror ni att den nya modellen kommer hjälpa mot fel och fusk? Ja, jag tror definitivt det, och det har vi haft som inriktning. Att det vi ger studieförbundet är ju studieförbundet tydligt redskap att göra prioriteringar och satsa på sin kärnverksamhet. Och att det kommer att bli mindre intressant i den här modellen att rapportera verksamhet i folkbildningens utkanter. Och det är ju där vi har konstaterat att där finns mycket av felen och det fusk som har uppstått är när man känner sig tvingad liksom att rapportera mer och mer verksamhet. Och det hoppas vi verkligen att den här modellen kommer att få en sån konsekvens att det här blir mindre intressant. Varje studieförbund kommer att satsa mer på sin profil och bygga mer på de kvaliteter som man har sedan tidigare. Delar du den bilden? Ja, det gör jag. För att den gamla modellen, om vi nu får kalla det, det vill säga det existerande statsbidraget, har ju en unik konstruktion. Om man jämför med hela liksom utbildningssektorn, nu är vi inte en del av det, men ändå från liksom förskola ända upp till forskarutbildning, så ersätts de insatserna med per deltagare, per tidsenhet på något vis, och så är det olika veckor eller år och terminer och olika grejer. Och även i kultursektorn så delas det ut på ett annat sätt. Det här att vårt system har den här effekten att det finns en fast kaka som delas upp i efterhand utifrån prestationer som ingen vet. Dels, och dels att det är så att, som ju måste vara med här, måste sägas, det är att anslagen har inte räknats upp. Och det låter ju som att vi har samma pengar, men det är ju inte så, utan de har inte räknats upp nu på 6 år i anslagen från staten. Och det innebär särskilt med den inflationen vi har nu, så är det så på 6 år, det är 25% urholkning. Och man då sen liksom anklagar folk för att de springer fortare, ja men vad ska de göra? Vi har 25% mindre pengar så att säga i realitet och ska göra verksamhet. Så det är klart att det finns faromoment i det gamla. Sen i det gamla systemet, existerande systemet, så är det jättemånga som försöker på olika nivåer hålla emot och stå för folkbildningsvärderingar, att man inte ska jaga volymer och så vidare. Men ju längre ut du kommer, ju längre du kommer närmare verksamheten, desto mer är det så att jo, det är fint att du säger så, men vi har en budget som ska gå ihop och för att vi ska få täckning för min lön så måste det finnas ett visst antal verksamheter, måste ha en viss volym. Och då kan någon komma så mycket de vill och säga att du ska inte ägna dig åt volymjakt. Det blir liksom, så att säga, de ekonomiska incitamenten sparkar liksom ända ut där. Och det tror jag. Och jag tror också att det är jätteviktigt att vi lyckas. Ska vi det här systemet lyckas, så är det viktigt att det går hela vägen. För det finns ju liksom två liksom oro, eller inte orosmoment, men som inte går att se riktigt i förslaget som ser ut nu. Det är dels, och det är väl egentligen en fråga för studieförbundet, men hur ska de fördela internt? Så att det inte är så att de inte vet det och så övergår de till någon sorts volymmodell internt. Och sen det andra är att vi får ju också, även om det är mycket mindre än vi får från staten, så får vi pengar från kommuner och regioner. Hur ska de fördela? Och är det så att det blir volymmodell, så kan det ändå vara så att man får in de här gamla incitamenten. Vi behöver på något sätt rent brott till ett nytt tänkande. Och att det går hela vägen. Och där, det är något som vi inte ser än riktigt hur det här ska funka. Och det blir spännande att följa. Mitt i allt detta då, med fokus på det vi kan kalla för ordning och reda, så får vi förstås inte glömma folkbildningens stora samhällsuppgift. Att fler människor ska få makt och möjlighet att påverka sina liv och samhället runt omkring. Att växa och lära och skapa tillsammans. Kommer det nya förslaget innebära nya möjligheter för liksom folkbildningens roll i samhällsutvecklingen? Maria? Ja, men verkligen. Jag tänker att det är det viktigaste i den här reformen.
kontrollfunktionerna, de bygger vi upp parallellt nu och de finns med i det nya. Men det viktigaste är ju att fånga just det här. För att, jag menar, att folkbildningen ska kunna göra så mycket nytta som möjligt, att studieförbunden ska använda sina unika profiler för att göra det som vart och ett av dem är bäst på. Så att det är ju en modell som, ja, men Mats har ju beskrivit det väl, som handlar om att fånga den där mekanismen i den ideella organisationen, den där, ja men, drivet mot det egna ändamålet, vad är det vi är till för, och stärka hela den som diskussionen, både diskussionen och själva görandet i studieförbunden. Så att det är ju otroligt viktigt att, eller det är utgångspunkten i hela det här reformen som vi arbetar med. Och det är viktigt både för själva verksamhetens skull, men det är också viktigt för legitimiteten och förtroendet naturligtvis, som har urholkats på grund av de felaktigheter som har varit. Och det förtroendet och legitimiteten bygger vi upp genom att stärka kontrollen, få bort fel naturligtvis, men framförallt genom att visa hur viktig folkbildningen är, vad det betyder att få fokus på allt det där som händer runt om i hela Sverige i studiecirklar och kulturprogram, och som förhoppningsvis ska hända, ja, men ännu mer då med det nya systemet där människor får vara del av utvecklingsresor och ja, egen makt som du säger. Och David, vilken roll ska liksom studieförbunden ha i det svenska samhället, tycker du? Vad vill vi med studieförbundens folkbildning? Ja, vad vill de med studieförbundens folkbildning? Jag tycker det är en av de liksom riktigt positiva delarna i det här förslaget. Det är att profileringen betonas och förstärks, så att varje studieförbund liksom kan gå in i en dialog med Folkbildningsrådet, och när man beskriver sina åtaganden att man utvecklar utifrån sin särart, så att det blir annorlunda att gå till MBV, Folkuniversitet eller ABF. De kommer liksom att jobba på olika sätt, möta olika målgrupper och olika kanske pedagogisk inriktning och ämnesval och så vidare, att det blir större skillnader, och då tror jag sammantaget så kommer ju det att ge en större nytta. Vi är liksom inte bekänt av 10 studieförbund som bara liksom konkurrerar med att göra ungefär samma sak, utan att de gör olika saker och olika inriktningar och profil. Det tycker jag är bra, så att säga. Och då tror jag att det här systemet kan bidra till att vi gör en större samhällsnytta. Och jag menar, det finns ju ett aktuellt exempel, har inte egentligen med det här statsbidragssystemet att göra, ursäkta. Men när vi ser nu, vi har jobbat med mycket med flyktingar och svenska för asylsökande på olika sätt från 2015, när det kom väldigt många. Sen gick den verksamheten ner eftersom antalet asylsökande gick ner. Men nu när det kom det här fruktansvärda kriget i Ukraina, bröt ut i full skala då, och det började komma många flyktingar, så var ju studieförbunden där och var väldigt snabba, byggde upp verksamheter, mötte människor. Och det drivs ju då inte liksom främst om ett eller annat statsbidragssystem, utan om det engagemang som finns. Men det visar liksom den kraften som finns att möta människors behov. Och det där pågår ju fullt ut nu, och det är jättemånga som deltar i den verksamheten av de ukrainska flyktingarna för att lära sig svenska och kunna komma in i det svenska samhället, de som är kvar. Så det är bara ett exempel på hur studieförbunden kan betyda i samhället. Mats, kommer det här nya systemet att frigöra studieförbundens krafter? Ja, jag tror att det här är ett sätt via den här modellen att frigöra studieförbundens kapacitet. Man har ju en fantastisk bredd redan idag av verksamhet, finns i hela landet och gör otroligt bra saker. Det här förslaget gör att det kan bli mer fokuserat, erbjuda fler människor bildningsresor, jobba mer med den här kompensatoriska uppgiften, att de som står längst från utbildning och kultur, att de blir mer delaktiga och så. Och på det sättet så stärker ju folkbildningen demokratin också. Tack så mycket. Tack till er allihop. Så att jag tackar så länge, och jag tackar er, och så får Maria de avslutande orden. Ja, och de orden, de blir helt korta. Som sagt, vi arbetar hårt med en förflyttning här på Folkbildningsrådet där vi stärker kontrollerna, vi stärker vår uppföljning, och samtidigt så förbereder vi oss för det här nya systemet.
Väldigt spännande nu att se hur verksamheten gick 2022. Studieförbundet har tappat verksamhet under pandemin men börjar återhämta sig kraftigt, och det är otroligt viktigt att många människor får vara med om det här. Är en kvalitet, även om vi vill flytta fokus från volym till just kvalitet, så är ju det här bredden, att många får vara med, att studieförbundens verksamhet är tillgänglig för många, en väldigt viktig del. Och där håller vi som sagt på att summera 2022. Och så tänker jag att vi säger på återseende, för vi kommer säkert hålla ytterligare något seminarium när remisserna har kommit in och när vi närmar oss, eller när vi har faktiskt fattat ett beslut om ett nytt förslag. Så att det är en spännande vår här för studieförbunden och i folkbildningsvärlden. Tack för att ni tittade!